TTIP står för Transatlantic Trade and Investment Partnership. Det är ett frihandelsavtal som EU och USA förhandlar sedan 2 år tillbaka. Svensk Handel tycker att TTIP-avtalet är oerhört viktigt och värdefullt för svenska handelsföretag. Inte minst därför att om vi har standarder kring produkter till konsumenter så blir det väldigt mycket enklare. Jag tycker det är intressant att de diskuterades idag i den här stora komplexa frågan runt TTIP. Att vi kom in på det här med standardiseringsarbetet som börjar utkristallisera sig som en av de allra viktigaste aspekterna i TTIP-förhandlingarna. Och att vi där fick chansen att föra fram våra uppfattningar att det är viktigt att man för in också de sociala och miljömässiga dimensionerna i standardarbetet. Det tyckte jag var intressant. Produktutvecklingen på båda sidor av Atlanten tror jag påverkas mycket av ett sånt här avtal. Det är ju redan så att vi har internationella globala handelskedjor mellan bolagen. Små och stora företag levererar till varandra och levererar till konsumenterna. Men det är klart att öppnar vi upp här ännu mer och skapar ännu bättre förutsättningar så kommer det här att handeln att kunna öka. Ja, fördelen är att det här kan skapa mera jobb och investeringar, vilket vi väldigt mycket behöver i Europa. 31 miljoner jobb i Europa är beroende av export. Flera miljoner av dem av export till USA. Kan vi göra det lättare att exportera till USA så leder det ju till flera jobb och investeringar. Ja, det här är en jättestor och komplex fråga där det finns en stor debatt runt om i hela Europa och också i Sverige. Och det är jättebra att vi hittar arenor där vi kan diskutera den här komplexa och viktiga frågan. Det finns ju alltid faror när man förhandlar och alltid svåra frågor, men de försöker vi att ta itu med. Det största nackdelen skulle ju vara om det inte blev någonting alls, för då går vi miste om ett väldigt viktig möjlighet att underlätta handel och skapa flera jobb. Och då kanske tåget för att göra den här typen av förhandlingar har gått för många, många år framöver. Och världen står ju inte stilla. 90% av alla investeringar och tillväxt globalt kommer ju att ske utanför Europa. En del av handelsföretagen, de som verkar inom mode, textil och läder, har enormt höga tullar. Så mycket som 40% av kostnaderna på de här produkterna utgörs av tullar. Självklart kommer det här kunna innebära lägre priser till slutkund. Jag tar med mig just att det var ett intressant samtal. Jag tar också med mig den kraften och möjligheten det finns att vi faktiskt från fackliga organisationer och arbetsgivarorganisationer i Sverige har ganska mycket gemensamma uppfattningar. Och utifrån det så har vi också en bra position att påverka in i de TTIP-förhandlingar som ligger framför oss. Jag tror det är viktigt att vi fortsätter diskutera de här frågorna. Det är ju inga enkla frågor. Men för mig är det ju så att det finns inget alternativ till fri handel. Att vi skulle stänga våra gränser är ju fullständigt otänkbart. Om EU och USA kan gå före här så tror jag att vi kan skapa otroligt bra möjligheter. Vi ska ha 10:e förhandlingsrundan om 2 veckor och sen hoppas vi att vi har gjort mycket av det tekniska förarbetet och att vi till hösten kan gå in i en mer politisk förhandlingsfas. Och förhoppningen är att det här ska bli klart under Obamas administration, det vill säga någon gång i slutet på nästa år. Det är bra för svensk industri och det är bra för utvecklingen av ny teknik.